Jag tycker vi tar och gör ett litet test med exceptions så vi skapar oss filen 11.1 Exceptions. Kopierar den här texten och skapar oss en fil att skriva kod i. Sådär, vi kör igång med Using System. Har vi har en klass att lagra våra grejer i. En public static void main och vi är igång. Låt oss ta och göra en array som vi kallar för R, en integer array. Den här integer arrayen är en... där har vi lika med tecken, en new int. Låt oss säga att vi gör en int-array som är 10 platser stor. Och så tar vi och fyller den här arrayen med någonting. 10 eh, stycken och eh, vi kan väl fylla den med exempelvis lite siffror bara. Det är inte riktigt viktigt att eh, att vi fyller den med något vettigt för det är inte det vi ska göra. Vi har i alla fall fyllt arrayen med siffrorna 024 och så vidare den här. Vi tar och skriver ut den här arrayen. Och vi kan skriva ray på plats nummer någonting. Där finns det något. Så det vi skriver ut är i och r som finns på platsen i. Så där. Ja, ah, just det. Vi skapar ju... Vi får göra en fålop och skriva ut det med också. Såklart. Fålopen ska Skriv, vi skriva ut det här. Glöm glömde att göra Det är jättenegativt att glömma att göra fålopen också. Så här kan vi skriva ut eh, inne. Vi kan ta allt. printa ut det sådär. innehållet i arrayen. Sådär! Nu har jag strulat klart här. Ursäkta för det. Så vi gör en array och så fyller vi dem med siffror och det går jättebra. Vi kan göra en lite mindre array. Låt oss säga att vi tar en array som är 5 stor istället. Sådär. Får vi lite mindre Array så vi får lite mer plats här. Låt oss nu säga att vi ska skriva ut den här Arrayen fast vi skriver ut istället för fem så skriver vi ut den. Vi skriver ut upp till tio så vi gör en Array med fem platser och så loopar vi upp till tio för att skriva ut den där Arrayen. Vi provar hur det där går. Hang och crash, Unhandled exception. Index out of range exception. Vi fick en exception här. Det där kan vi inte låta vara. Vi kan inte låta programmet kunna krascha på en sån där enkel grej. Så Det vi vill göra det är att göra det här fast på ett säkert sätt. Det finns möjligheten att kunna utföra instruktioner fast göra de här på ett säkert sätt. Så vi markerar det som potentiellt kan gå fel. Högerklickar och använder lite inbyggd hjälp här och kör surround with. För att surrounda det här med en try catch-sats. I det här fallet så försöker vi vi kör en try och försöker göra de här raderna. Om det nu är så att någonting går fel här så säger vi att det gick fel helt enkelt. Något gick fel. Vi kan testa och se vad som händer nu. Vi har inte ändrat i koden som sagt. Vi bara kör och ändrar och tittar vad som händer. Vi skriver ut innehållet jättebra men efter det där, när vi försökte skriva ut ännu, vi försökte skriva ut arrayplatser som inte fanns, så skrev vi istället ut texten “Det bidde fel”. Eh, vi får ett exception när det här händer, när den här otrevliga saken här händer, att vi går out of bounds på den här arrayen. Vi försöker skriva ut platser som inte finns, så händer ett exception, det händer ett fel. Det här exception som inträffar har inbyggt massvis med bra information. Den informationen lagras i den här variabeln och vi kan väl ta och skriva ut den där variabeln EX så kan vi få lite mer lite mer info om vad det var för någonting som gick fel. Något det fel och den säger att felmeddelandet var index out of range exception. Jättebra! Då har vi hanterat det där felmeddelandet index out of range exception. Det vi har gjort nu är att vi har fångat oss ett exception. Ett exception är ett ganska brett nät. Ett exception kan vara vad som helst. Vi kan inte ge så mycket bättre felmeddelanden att något det fel. Men om vi använder det här lite mer detaljerade felmeddelandet som vi fick som var index out of range exception. Vi kan använda det här felmeddelandet för att kunna ge bättre hjälp. I det här fallet så om vi får en sån här index out of range exception då kan vi säga exempelvis du vet väl att man inte kan loopa utanför en array. På det sättet så kan vi då snappa upp eftersom vi vet att felet inte är ett generellt fel. Vi vet att det är ett specifikt fel och det specifika felet är just index out of range exception. Så då kan vi taktiskt ta och skriva ut ett specifikt felmeddelande. Det blir mycket lättare för den personen som ska försöka komma fram till vad han har gjort för något fel om vi ger ett bättre felmeddelande. Så av den enkla anledningen så snappar vi upp lite mer exakt vad det var som gick fel och vi kan skriva ut ett bättre felmeddelande. Vi provar det där. Sådär! Du vet väl att man inte kan loopa utanför en array. Det fick vi ett ganska bra förklaring på vad det var för någonting i det här programmet som gick fel helt enkelt. Så på det sättet så kan vi helt enkelt ta och ge betydligt bättre felmeddelanden än att något helt enkelt gick fel. Vi snappar upp med en exception vad det var för någonting som gick fel och vi får i det här fallet möjligheten att kunna ge ett lite mer detaljerat svar på vad det var för någonting som gick fel. Så exception är en jätteviktig del inom all programmering och det som vi använder oss av i det här fallet för att hantera exception är try och det som är innanför try blocket är de sakerna vi försöker att göra. Och om någonting där i det try blocket inte funkar då skapar systemet ett exception och det här exception kan vi använda ordet catch för att fånga. Exceptionhantering, det är en eh, stor och viktig del utav eh, programvaruutvecklingen skulle jag säga.